Kort boll där. Torbjörn, håll din! Sätt den där! Du vet, säga sådär, man. Han blir mer luft då. Han bara, åh, de vet. Fredrik Wallin. Jag vill säga mot Edvin. Någon som vill filma? Jag kan filma tag. Jag gick i tog. Ja! Det är inspelning! Röd prick. Ja, det är röd prick. Inspelning. Det betyder rekord. Hej, håll lite upp så. Fredrik, se till att du byter. Eller vänta, kör lite till.